I start to saddle by looking at the horse and be sure that she's knowing what is going to happen, and I try to stay calm, and I just mount the saddle very softly, and I pull the saddle down backwards, and I holding with my hand in the front end of the saddle, and check where it stops, and then I make sure I look where the iron in the front of the saddle is, and make sure that the horse is not having any weight of the saddle above the shoulder blades. So and then I check that the blanket under the saddle is flat, and so on. När jag kommer runt till den här sidan så lyfter jag försiktigt ner sadelgjorden. Rättar till vojlocken. Här är det nu viktigt att man ser för det första att bogbladet är fritt, att vojlocken är upplyft i kanalen så att ingenting trycker uppe på ryggraden. Det är också viktigt att se att hästen har tillräckligt med utrymme mellan ryggrad och sadelkant här. Även i sidledes, så att säga, att hästen inte kan bli klämd på något sätt. När sadeln ligger rätt upp och ner så här så ska den ska ligga stabilt. Den får inte liksom vicka så. Och man ska se att den djupaste delen av sadeln kommer i mitten, så att inte ryttaren hamnar i bakvikt eller så, tack. Eller att ryttaren tippas fram och sitter för långt fram sadeln. Så sadeln ska ligga still och inte vicka åt något håll. Sadeljorden ska hänga rakt ner, och man ska se att den inte kommer för långt bak eller för långt fram. Och om den kommer för långt fram så kan man köpa en sadeljord som är formad som ett S, så att man får trycket lite längre fram och att den inte drar fram sadeln. Vi går runt. Det är också viktigt när man böjer sig ner att man vet vad hästens huvud är. Man rättar till den här. Jag tar den då. Så. Här är en viktig detalj att man ser till att det inte är knöligt här, utan man ser till att den är slät under här. Så. When you go to the other side of the horse, you put the girth down slowly. And check the blanket on this side, and you should also check that the blanket is down under the saddle and don't be near to the spinal system, so you just lift it up. And you should also check for the distance above the spines, and also in the beside to the left and right on the saddle, and you should check that the stable at the saddle is stable, so and lay flat onto the horse, and you check for the deepest point in the saddle, and it should be in the middle of the saddle, so that the rider don't sit in the rear or in the front and in out of balance. The girth, check where it comes when you
pull it, you can also think that you can try to use another type of girth. For myself, I use with the Dessar saddle, I had some girth that is shaped like an S almost, kind of S. So it follows the horse's breast. So then also take note where the head is on the horse when you are pulling the girth up, and check so that the horse cannot bite you or kick you or so on. And when you pull the girth, you take note of the blanket, and so that the horse is had a good experience and not get wounds or so on. Så, när det kommer till tränsning så börjar jag med att lägga över tyglarna. Och vi knäpper upp här. Och har grimman kvar över så. Jag ser till att nosgrimman och alla remmar är i ordning. Och därefter för jag bettet mot munnen så. Öronen framåt. Så. Nosgrimman innanför när det kommer till en sån här nosgrimma. Och jag spänner inte hårt, utan sätter dit remmarna. Se till att jag har ett utrymme här emellan, så att inte det kan bli skav på tänderna här, utan vi har en lätt kontakt. Käkremmen. Så, minst en knuten näve under. Jag tittar framifrån. Igen. Tittar framifrån. Att allting sitter rakt. Och också att man tänker att pannbandet inte är för tajt här. Utan att det finns plats. Och att alla remmar sitter spända. Så. When it comes to put the bridle on, I always start with the reins and put them over the head and lay them on the neck, and the horse's neck. And I'm not sure what the English words on for the things on the bridle is, so I hope you can see what I am doing. I'm checking everything, and I don't want to pull the thing around the nose too hard, because I'm afraid that it could hurt the inside of the cheeks. So I'm very soft there, and I check everything, and so I can see that everything is okay before I go out and take a ride.